Det här är Bob, Gorby och Jonathan. Ja, det stämmer. Det är Bob, Gorby och Jonathan-podcasten. Hallå. Det är jag som är Gorby. Jag är Jonathan. Och jag kallas Bob. Och tillsammans är vi någonstans över 3 meter borde vi vara. Nej, jag är ju 2 meter så det får bli... Ja, det får stå för dig. Alltså vi blir närmare, vi 5. Närmare 6 meter. Oh, jävlar, men jag, vad långa vi är. Jag är lång. Då snackar vi ju från marken då. Nej, från överhavet pratar vi. Ja, just det. Så bra. Det finns ingen meter, det finns ingen enhet att prata om när man benämner sex hur folk... 6 meter över golvet man är vi. Man räknar i fot, tror jag. Ja, vart då? Inch. Tumma räknar man. Ja, men tum one thumb och fot. One thumb. Gjorde jag en drastisk felräkning när jag trodde att alla var så, ungefär sammanlagt någonstans över 3 meter. Det var ganska. Kan detta vara århundradets felsägning? Nej, det är efter hon Sverigedemokraten som räknade om 400 000 miljarder euro. 400 000 euro till 40 000 miljarder svenska kronor. Så det kommer efter där. När jag tror att vi är ungefär 3 meter tillsammans, alltså är vi ungefär 1 meter var. Vi är pygmer helt enkelt. Vi är pygmer, det är allihopa. Vi är jättekorta människor. Det är ju ganska gulligt. Ja, vi är väldigt gulliga. Två av oss har skägg. Men vad händer idag? Vi kommer ha en liten gäst, men det är spännande för vi vet inte när gästen kommer. Nej, och vem är gästen? Det vet inte heller riktigt. Nej, det vet vi. Jo, det vet det vi. Vet vi. Vi vet, men inte ni. Det men, var en kära kompis, men vi kommer inte berätta vem. Vi är ju lite sent ute med våran podcast den här veckan och det vill vi be om ursäkt för. Det är Bobs fel. Nej, det är inte Bobs fel. Bob var lite sjuk. För det är mitt fel. Men det är ditt fel att du drar på dig en sjukdom sådär. Men vi kände att vi behövde ju ha hela truppen samlad när vi gör podd. Och, men mår du bra nu, Bob? Ja, jag tror det. Jag har ingen feber. Alltså på en färgskala, hur mådde du i måndags? I måndags så hade jag ju över 39 i feber. Och då färgskala. Ja, precis. Ja, inte färgskala, förlåt. Det kanske var mörkrött. Mörkvitt alltså. Okej, det är mörkvitt. Mörkvitt fick du. På en skala... Bordellrött. Bordellrött. Bordellrött fick på en skala vitt till grönt. Om du skalar äpplen då, hur stort var det då? 2. Ja, det är schysst. Ja, nu skalar jag äpplen. Ja, nej, men kul att vara tillbaka i alla fall och prata av sig lite. Det är roligt. Tycker det är härligt. Jag tycker det är härligt att prata. Men ja, hur är det med dig då, Jonathan? Hur mår du? Hur mår du egentligen? Lite tveksam där. Jag är skeptisk framförallt. Du är skeptisk. Ja, vill du veta varför? Nej. För jag har ingenting i huvudet just nu. Det är bara tomt. Det bara står still. Jag behöver fylla den med kunskap, kreativitet och framförallt logik och en hjärna. Och då kände du att då drar vi ihop en halvtimmes podcast utan något i huvudet. det är väl så vi kör på. Det är lite så vi jobbar. Alltså jag funderar på vad vi ska göra det till våran grej. För många har sagt att det är lite svamligt det här, men det ska väl vara lite svamligt våran podcast, tycker vi inte det? Vi byter ämnen fort. Och nu vänta. Det låter som det kommer någon. Kommer någon nu? Nej, gör det. Nej, saken är att vi har skickat till vår kompis. Vi sa till honom, du får komma när du kommer. Hen, sa vi till Hen, sa vi det. Ja, precis, vi sa det till den. Ja, den, vi objektifierar den. Vår person, det är ingen person. Det är, nej, det är en sak. Nej, det är en sak. Det är en Toys R Us-leksak. Ja, faktiskt. Varför sa jag det? Toy Story-leksak. Det finns ju många andra företags. Nej, det gör det inte, det finns bara, jag kommer stå fast vid den här public service-regeln att man aldrig får säga öppet företagsnamn. Och ni får, trots att inte det här kommer public service, sen finns det ju andra olika sorters radio, service, radio, tv, bilservice. Det finns, ja. Hemvårdsservice. Fråga mig hur jag mår. Hemservice, ja. Fråga mig hur jag mår. Hur mår du, Gorby? Hur mår din fot, Gorby? Hallå, fråga mig ifall jag mår bra. Mår du bra, Gorby? Ja, det gör jag. Kul. Ja. Den här dåliga stämningen som uppkommer vid stängda frågor, det har vi talat om i klassen. Att, vänta, jag gör ett försök igen. Bob, mår du bra? Ja. Ja. Och där dog det samtalet lite grann. Men det ska man göra. Man kan inte göra. Och då måste man liksom fortsätta och öppna den här frågan med vad var det som var bra? Mm. Och kan du beskriva i ord? Berätta för oss, varför vill du döda barn? Ja. Ja. Så det kan man inte svara där. Och där framstod du som ett retard. Nej, men jag mår jättebra. Förlåt. Tackar som frågar. Vi tappar bort dig. Jag mår jättebra. Jag är lite trött. Det har varit mycket nu de senaste dagarna att hålla på med. Det är också lite därför vi inte kunnat göra en podcast. Ja. Det kommer nog bli förskjutet några fler gånger. Men jag har hopp om livet och en ljusare framtid för våra barn.
för våra barn som inte får ha en. Har du redan på G alltså, eller vadå? Det är oklart. Har du en bulle i ugnen? Jag har petat in en pinne i brasa. Och han har en ugn i bullen så att säga. Jag har petat in en pinne i brasa, ska vi bara se om det tar sig också. Nej, nu blir det väldigt gubbig humor här, känner jag. Vi ska sluta snuska dig. Det är du är som din kära far som vi älskar, hans skämt. Ja. Min pappa lyssnar på den podcasten. Vilken tur, för att men han är inte så fräck i sina skämt. Han bara drar dåliga ord. Det kan är jättehärlig. Han kommentarer. Ja, men ni hittar ett roligt ämne nu, för vi har ju typ hållit på nu. Jag vet inte hur länge vi har hållit på med den här podden. Det fjärde podden. Ja, jag menar just i minuter det här avsnittet. Den här har vi har nästan fem. Ja. Vi har försökt att få tag på något ämne att prata om. Och nu har vi det. Vad utmärker din pappa, Bob? Min pappa, han är ganska storväxt. Han har skägg. Mm. Eller liksom så här skäggfjun och sen en krans runt munnen. Med vad har han för rolig... Har han någon så här rolig grej? Eller någon grej som kanske inte är så rolig? Och framförallt, hur är han i köket? Mm. Det blir dåligt. Ja, jo, men han är väl en sån här... Han drar väl typiska pappaskämt också, tror jag. Han är sån här ordvitsar. Men har din pappa någon sån här grej som du tycker är lite halvkul att ta upp? För nu kan ju inte de försvara sig. Så det är ju vad bara han roligt. Drar för skämt som jag tycker är kul. Nej, inte skämt. Alltså grejer han gör. Jaha. Alltså jag ska dra ett exempel då, i och med att jag är lite oschysst och slänger ut den där. Till exempel min pappa, han hostar egentligen saker lite för dyrt. Han frustar till. Han säger, om jag frågar dig, vad kostar den här då? 399. Typ något sånt. Nej, men han typ frustar till lite. Som i ett försök att pruta ner priset, nej, eller? Nej, ett försök till att markera att det där var dyrt. Ja, men i försök, alltså han vill pruta ner det. Nej. Han vill bara markera att det där var dyrt. Men jag skulle säga att jag älskar min pappa också, så att det är inte så att det... Men det är en lite rolig grej han gör. För det är sånt man märker om man liksom... Jag har inte tänkt på det förut. Jag kom på det typ för någon dag sedan att han har en liten ovan att hosta till när det blir dyrt. Ja. Bob, jag måste berätta också vad min pappa gör. Han har en liten egen grej. På juldagen är vi alltid hos min farmor inne i stan i Skara. Och då kommer pappa in i vardagsrummet, jag och mina kvinnor kollar på TV. Och så ställer han sig vid en chiffonier. Och så ställer han sig så här, lutar armbågen lite grann. Och så står han på ena... Han står och lutar nu alltså. Ja, han lutar sig. Och sen så släpper han en rejäl brakare. Och det är liksom inte... Det händer inte en gång. Det kan hända 10-20 gånger på en kväll. Det var din pappa alltså. Är det för att sen ska vi poängtera att det finns andra föräldrar också här. Som vi, så det, är inte bara, det finns mamma bara också. Mamma. Jag har inte sagt någonting om min pappa än. Men... Nej, men vad gör din pappa då? Bob, vad gör din pappa? Är han lika OPK som du är? Nej, det är han inte. Nej, men han är väl lite mer som jag också. Att det blir liksom det att vi liksom lägger onödiga saker på minnet. Så att han kan väldigt mycket om onödiga saker. Alltså mycket band och sånt. Lite typ historiska årtal och sånt där, eller? Nej. Typ, 1833 så föddes August Strindberg. Inte sånt, men han kan väldigt mycket. Så här, ja, men de här var och spelade där och... med de här och de här, den här spelade i det här bandet, men nu spelar han i det här bandet. Det är nästan ännu mer abstrakt än att komma ihåg när typ kända personer föddes. Ja, faktiskt. Det är mycket sånt, och det är sånt jag också lägger på minnet. Liksom, jo, så. Ja, men verkligen. Men ja, men min farsa gjorde en skön grej en gång när vi satt upp. Jag är ju NHL-intresserad och pappa är också ganska hockeyintresserad. Så satt vi och kollade NHL fram till klockan typ 3. Det var Stanley Cup-finalen, sjunde avgörande tror jag det till och med var. Så att det var så här att någon kommer lyfta bucklan ikväll. Och då i alla fall har vi sett hela matchen och det är klart att jag tror det var Boston som vann då sitt Stanley Cup då. Och då innan de ska lyfta bucklan så säger farsan: "Hej, nu går jag och lägger mig." Vilket jag tyckte var, så jag tvingade honom att vara upp en hel timma till, för att han tyckte det var bäst var roligt att se matchen. Det tyckte jag var lite halvskumt utav honom faktiskt. Ja, men det är väl roligare att se match, man vill inte se allt skit efteråt. Matcher går det hela tiden, det är ju själva lyftningen när de ska bara kolla vad starka vi är, grabbar. Kolla nu kolla vad starka vi är. Jag kan tycka att det är lite, alltså ni bägge är ju väldigt sportintresserade. Jag ser ju på liksom typ en match om året. I vilken sport då? Curling. Ja, alla två matcher då. En tennis, Wimbledon brukar jag. Ha! Gay! Nej, tennis är väl jättehärligt eller? Nu kommer våran gäst här. Nu kommer gästen in genom dörren. Hej Kalle. Nej, du får inte. Nej, oj, nej, förlåt. Jag sa vem det var. Vi klipper bort. Vänta. Vi ska ha vem är vår hemliga gäst? Vi ska ha en introduktion.
Det är Kalle. Jag har kommit in en gäst i studion här nu. Men han tycks inte höra någonting, han har inte sagt någonting. Han hör ingenting i hörlurar. Nej, det är så att Kalles hörlurar är lite hip som borta. Bredvid telefonen funkar. De kan han ta. Kör med dem. Ja, men här har vi. Jag tycker att... Kalle... Kolla! Kalle till okej. Shit, de fina hörlurarna. Nu, ja, men vad roligt det är med Satsumas egentligen. Det tycker jag är kul. Det har vi köpt jättemycket den här veckan. Försöker du bara få igång ett ämne nu? Då väljer du Satsumas. Det tar ju sån tid. Det är lite kul med Satsumas. Heter det en Satsumas, flera Satsumas? Ska vi berätta nu? Här har vi Kalle Kovacs! Ah, vilket antiklimax det måste blivit för lyssnarna att, jaha. Satsumas? Nej, det är bara Kalle Kovacs. Det är lite våran grej med podden, att du är ju en av de flitigaste kommentatorerna på våran Facebook-sida. Så att jag tycker... Sen hyllade vi dig nog i förra... Vi dedikerade förra avsnittet till dig. Så vi kände att vi måste ju ha med den här legenden då, Kalle Kovacs. Ja, hej, nu är jag här. Mr. Satsumas. Vad tynger ditt hjärta? Oj, ja, men Satsumas faktiskt, var riktigt. Det har varit väldigt mycket Satsumas ätande. Och vi... Alltså, vet ni hur en mexikan säger Satsumas? Nej. Satsumas. Satsumas. du gjorde en vits på det här om dagen. Ja, men jag tänker säga så, om man säger Chatumas, vill du ha Satsumas på mexikanska? Och läspa lite. Satsumas, vill du ha Satsumas? Det är skitkul. Ja. Nej, men Satsumas, det är säsong för dem nu. Men vi ska poängtera att det finns andra frukter också. Clementiner. Det finns. Apelsiner. I sann public service andra. Nej, jag skojar. Men vad är skillnaden mellan Satsumas och clementiner? Satsumas är surare, va? Exakt, jag har också tänkt på det. För jag har ju ätit Satsumas första gången nu här om veckan när Kalle introducerade mig för det. Jag tänkte att det måste vara snäppet surare. Ja, för de är lika stora ungefär. Mm. Och lika gula. Nästan. Nej, alltså gulare. Clementiner är orangea. De är mer som apelsiner. Förlåt. Titta, mig. Där har vi ju skillnad. I smak är de mer orangea. De är liksom sötare och orangeare som växer apelsiner. Växer de på samma ställe? De växer i träd, tror jag. Nej, det blir väldigt land, djupt där. Samma nej, men träd. Satsumas alltså. Det är ju Spanien, va? Satsumas. Mm. Bara Spanien. Kanske mycket. De har patent på det. På tal om Mexiko, som vi slängde in där snabbt. Vet ni vad man kallar en mexikaner som inte har någon bil? Ja, det vet jag, men säg du. Carles. Nu fattar jag. Det borde. Vet ni vad man kallar en mexikaner som har tappat bort sin bil? Nej. Carlos. Det är ju jätteroligt ju. Ska vi ägna den här podcasten åt ordvitsar? Gud vad roligt, det där var en ny. Vet ni på det nu? Ja. Vet ni hur man ser att en bil är spansk? Nej. Den är manuell. Nej. Ska vi försöka gå vidare? Det skulle kunna vara mexikansk också. Bob, vill du dra in en sån här mellangrej som vi tänkte vi skulle skoja till med nu? Ska jag trycka på en sån här kul grej? Tryck på en sån här rolig mellangrej nu. Mellan jingle eller mellan mitten? Tryck på den. Okej. Okay. Det blir kul. Jag tänkte vi skulle köra våra jinglar nu. Vi har ju kommit på... Vi har funderat och jag kände att ska vi inte köra en jingle varje avsnitt? Eller två? Köra något så här lite jo, som ett inslag? Om vi hinner producera det. Ja, men det är klart vi hinner. Vi producerar så många jinglar. Bob har ju alibi i den här veckan för att han har varit sjuk. Men Kalle har faktiskt en jingle. Men den har inte vi nu. Är du inte klar med den? Men vi kanske kan lägga upp den på podden senare om vi får för Kalle själv. Ja, herregud ja. Men det vore jättekul. Satsumas jingle. Ska vi köra? Vilken jingle ska vi börja med tycker vi? Ska vi ta Jonathans singel eller? Ja, börja med Jonathans singel. Och sen Jonathans, den här heter alltså Jonathans karamelljingel som jag gjorde i går. Då slänger vi på den. Åh nej, jag är alldeles ensam. Vad ska jag göra? Vilken ska jag äta? Den röda karamellen kanske. Fabler, sagor och gammal skrock. Ät den röda och få en chock. Åh nej. Den blå karamellen då. Borra olja, få bensin. Ta den blå och känn toxin. Jag tar båda.
Röd eller blå, det spelar ingen roll. Radio Varan är kanalen med alla färger. Radio Varan. Viktigt att poängtera, det här är för våran radiokanal Radio Varan. Alltså, vi använder dem ju ändå inte det vi kan. Men alltså, det här skulle man ju kunna använda det för att den är väldigt väldigt bra. Väldigt PK. Det är ett jäkla rim väldigt med det. Ja, men det finns ett tema här med jinglarna som skapats senaste dagarna, har ni tänkt på det? Vadå? Att det är alltid så här att vi har allt. Jag gjorde ju jingeln om att vi har dansmusik till dig oavsett genre, och sen gör du oavsett färg och mycket sånt. Ja. Det är kul. Mm. Men vilken bra! Ah, roligt att höra här. Ja, men jag tycker den är rolig. Du är ju en väldigt poetisk man, Jonathan. Ja. Skrev du dem själv eller googlade du dem här? Eller skrev din mamma dem? Eller? Mitt ofödda barn skrev dem faktiskt. Så du doppade stoppen i bläck. Precis vad jag tänkte på också. Det hur var det? Det finns andra könsorgan också som som till exempel det känns neutrala. Ja, jingel. Du, Gorby, eller presentera den här jingeln nu, är det buss? Alltså, om din jingel är ett poetiskt mästerverk, så är väl min ett poetiskt bakslag. Nej. Alltså, det är ingen poesi. Det är mer en jag ska säga ljudeffekter overload, skulle jag vilja säga. Ja, men precis. Vi kör det, jag presenterar, här kommer den. Tupp jävel jingel. Du lyssnar på Radio Varan 87,8. Ja. Vad var det här? Kommentarer rent på tal. Jag älskar den. Nej, men skottet och jultomten. Ja. Ja, men det är ju så, när man hör en tupp så tänker man, eller var det bara jag satt så här. Ja, men Gorby, jag har en fråga. Ta oss igenom skapandet här nu. Vad tänkte du? Jag satt och filade på ett jaktinslag där jag hade intervjuat en jägare från Falköping. Och då så satt jag och jag fixade till så att jag kunde ha det här geväret då, som en ljudeffekt i själva inslaget. Och sen gick det ut för. Alltså, sen såg jag en tupp. Att det fanns en tuppeffekt. Och så promenera lyssnade jag på den. Så hörde jag en tupp. Och sen tänkte jag så här. Så fortsatte jag med mitt inslag och tänkte, jag vill skjuta tuppen. Tuppen måste ju skjutas. Om jag kallar det PK när vi gör jinglar, så är du inte det. Det är raka motsatsen. Och sen kände jag så här, jag sparar mitt inslag. Så jag sparade inslaget, öppnade ett nytt och så tänkte jag, nu ska jag skjuta tuppen. Och så hittade jag tomten och så hittade jag lite cirkusmusik. Och så, ja, det ena ledde till det andra och tuppen är död. Så rapar du också. Jag kände att jag måste bli lite OPK. Du är som en full jägare. Det är hemskt. De finns där ute. Nej, men är den godkänd? Jag älskar den. Den är fantastisk. Den är ju inte lika radiovänlig kanske, men den är Radio Varan. Det här är ju inte en du slänger in i mitten av kaliber typ. Jo. På P1. Eller så är det precis där du slänger in den. vad är de pratar om på kaliber egentligen? Det är ett grävprogram kan man säga. Ja. Och gräver. Sveriges Radios egna Uppdrag granskning. Kaliber är väl ett typ av gevär. Nej, kaliber är det som kaliber är det i som patronen. Är, nej, kaliber magasin, är, nej, kaliber är ett sorts patron. Nej, ja, kaliber är ett radioprogram faktiskt. Sorry. Även en bil. Hörrni, jag vet inte om vi ska prata vidare om någonting. Kan inte ni fråga mig vad jag precis gjorde innan jag kom hit? Jag ska bara säga att din Satsumas jingel, vi lägger in den som en extra fil på vår hemsida som ni kan lyssna på. Ska vi slänga på en sån här mellanjingel till och sen byter vi ämne? Ja, jajamän. Ska vi göra. Nu ska vi prata om vad Kalle gjorde innan han kom hit. Herregud, jag sitter ju och spelar det här spelet. Jag vet inte om ni har hört talas om det. GTA 5. Jag tror vi har tagit upp det typ i varenda podcast. Varje podd har vi tagit upp det. Dagen, veckans GTA. Ja, veckans GTA-prat. Jag vill ju inte på något sätt förklara vart jag är så där, men jag kan ju säga att jag kom mitt i hela, alltså i upplösningen nästan. Eller jag misstänker att det kan vara det. Mm. Och hur ska man baka in det på ett snyggt sätt? The big one. Ja, just det. Ja. Det händer ju saker där.
med ett gäng som kanske jagar dig. Där är jag nu, jag pausade precis vid flygplatsen. Är du jagad? Ja, men då är vi på exakt samma ställe, Kalle. Ja, det var där jag var igår när du kom in i mitt rum och jag och du bara, vad gjorde du då? Jag vet inte, jag går ut. Ja, vad gjorde du när han kom in och skrek? Nej, det vill jag inte veta. Ja, det säger han som var helt svettig under täcket en gång när vi kom in. Det är han alltid när jag kommer in. Gorby? Jag har en förklaring för det. Jag satt och kollade på Instagram. Ännu bättre. Lille vän. Ja, ja. Vad ska vi göra? Nej, men det är det jag där egentligen, pojk. Men vad gör du på GTA? Får jag fråga? Det är typ en intressant fråga att fråga typ. Vad gör du när du inte gör uppdrag på GTA? Hur spelar du ditt GTA? Hur spelar du ditt GTA utan att göra uppdrag? Så här, jag väntar på att få trycka på avtryckaren mot Trevors ansikte. För att jag tycker att han, jag vill ha bort honom från min historia nu. Det där får stå för dig. Jag är helt tvärtom. Trevor är den mest fantastiska karaktären som någonsin har funnits i ett spel. Blir det inte lite internt nu? Vem alltså, är Trevor? Ja, men kan förklara att han är spelets egna psykopat. Han är psykopat gånger 20 000. Oh. Första scen introduceras med att han sätter på en tjej vars pojkvän kommer in och så dödar han honom för att han är liksom... Spoiler! Ja, men det. Ja, sen ska vi bara säga att GTA är ett väldigt fint spel. Och ja, det skiljer inte själva spelet. Det är ju bara det att Trevor är ju knarkare och alkoholist. Ja, och det är de väl som är de mest underbara människorna. Nej, men jag vill ju spela snällt. Så att jag vet ju att uppdraget innan här som jag gjorde, då fick man ju välja om man vill köra bil med Franklin och Michael, alltså de två andra karaktärerna i spelet, eller flyga flygplan med Trevor. Jag typ skit i flygplanet, jag bryr mig inte. Jag vill höra vad Michael och Franklin säger. Och det tycker jag är så himla fint. För att om du och Jonathan känner precis tvärtom, då har de gjort ett vägnät, jättebra spel. Jag får fråga en sak. Har någon av er fått GTA-syndromet, som jag kallar det? Jag kallar det nu. Förklara det. GTA-syndromet är att du är ute och kör på en väg. Jag gjorde det i Farsby en gång. Och så inte i GTA. Nej, jag kör med min bil. Aj då, det här slutar illa, känner jag. Nej, det slutar med sluten anstalt. Nej, men jag åkte på Ströget, som heter i Farsby. Och så jag bor på andra sidan en park, typ. Som är precis bredvid Ströget. Och så fick jag den här känslan. Men det går mycket snabbare om att åka igenom i parken. Ja. Jag gjorde det aldrig. För att jag kom på att det kan jag inte göra. Men ändå att jag hade den tankegången. Har ni fått något sånt? Jag kan förstå vad du känner. För jag tog körkort precis när jag var mitt i GTA 4-hysteri. Aj, aj. Och kuggade bara på teoriprovet en gång. Och sen tog jag, jag vet inte hur det gick till. Men jag, ja. Har ni någon annan? Nej, jag har faktiskt aldrig riktigt tänkt. Jag har mest tänkt sig att... Varför inte springa? Det går ju så fort. När man ska till ICA till exempel. Eller någon annan livsmedelsbutik. Och typ... Nej, nu är det ju podcast så du får säga ICA. Ja, just. ICA. Men vad tycker ni då? Alltså, du Bob, du har ju klarat det, va? Jag har klarat spelet och jag har börjat köra om det igen. Det är bra betyg, kan man säga. Ja. Varför du börjat köra om det igen? För att jag tycker att det var så jäkla roligt. Och jag vill se om jag kan göra uppdrag på andra sätt. Ja. Och därför få en annan slutstory. Men hur mycket leker ni i sandlådan då? Det är det som är problemet med mig. Att jag är lite ADHD på det här spelet. Så att jag tappar fokus väldigt snabbt och... Så du leker väldigt mycket, kan man säga? Jag leker väldigt mycket, jag brukar åka omkring och slå folk på käften. Skjuta folk, springa från polisen. Och så typ känner jag, nu ska jag göra uppdrag. Och så slutar med att jag skjuter en person och så åker från polisen igen. Och så blir det hela tiden det här att jag kan inte riktigt fokusera på att jag ska göra uppdraget. Så du är alltså en psykopat? Ja, du är Trevor. Jag tror jag. Men ändå gillar inte vara honom, för jag tycker han ser för sleten ut. För jag är ju sådär också att jag, alltså jag hoppar över vissa, eller liksom såhär skiter och gör uppdrag någon timme och bara åker runt. Ja, jag stannar vid rödljus. Det gör jag också ibland. Oj, Kalle är laglig. Det är också en intressant grej att många när de blir uttråkade på GTA, de börjar köra såhär lagligt. Ja, fast det skulle jag nog aldrig kunna stanna mig. Jag försökte det en gång faktiskt, men jag kände bara, gud vad tråkigt det är. Men jag saknar blinkers i de nya spelen. Ja, det gör jag med. Det fanns blinkers förr. Men gamla goda det inte längre. Fanns det blinkers förr? Ja. Men en fråga, alltså, i och med Amerikas härliga finanskris som då tog slut i år, har ni tänkt på hur jäkla aktuellt det här spelet? Har krisen tagit slut? Ja, krisen är slut. Den är sen är då? Sen i morse, klockan 3 skrev det. Det visste inte jag. De har höjt skuldtaget, kan man säga. Men det som är så intressant är att de rör ju vid en sån här kris. Oh, ja. Väldigt mycket vid spelet. Ja. Era spelet, kan man säga, handlar ju om att alla hus är till salu till exempel. Jag vet inte om man ser, om man spelar som du, Gorby till exempel, bara kör över människor. Men om man stannar till så ser man att huset är till salu. Folk har ju inte det bra. Många uteliggare.
och NSA-grejerna som kommenteras så jävla tydligt. Man får ju tänka på att det här spelet börjades bygga för 6 år sedan. Ja. GTA, det kommer, de är smarta genier. Kommer inte det typ 99 första spelet? Men kommer, jo, jag menar, tänker på just femman. Att det är så aktuellt idag. Mm. Och det skrev de så länge sedan. Det är ju galet hur mycket de, hur duktiga de är. De har väldigt men, bra men, kommer du spela GTA när du lämnar den här studion? Ja, jag ska faktiskt tillbaka och köra det här uppdraget. Jag har ju en jag hoppas ju att man får göra det här som jag pratar om nu. Att man får avfyra pistolen mot Trevor. Mm. Ja. Ja, det Bob, vad kommer du ta med dig efter den här timmen, eller halvtimmen i studion? Nej, jag ska. Men vad kommer du göra ikväll? Jag har tänkt spela GTA. Eller FIFA. Nerd. Jag har ju skaffat FIFA. Ja, du har skaffat FIFA, vad kul. Fotbollsspelet FIFA, för de som inte vet. Ja. Fotboll i fotboll. Smiljö. Aha, heter det FIFA. Nej. Nej. Jaha. Aha, var det. Fotboll i fotboll. Aha. Jag blir så nyfiken på det här också. Vad mycket spel det blir. Men hur spelar du din FIFA? Det är också väldigt öppet. Vad gör spel. Du när du inte spelar uppdrag på FIFA? Slår du folk på käften? Nej, men spelar du karriär, spelar du med en karaktär jag som är skapat eller vad? Har skapat en karaktär, men jag funderar på att byta för att det är inte så jäkla roligt att bara spela en gubbe så. Du kan ju i när du ska spela matchen välja att du ska spela alla. Jag kan ju välja hela laget, men det blir så himla rörigt tycker jag. Alltså ja. Så att jag funderar på att ta tränare istället. Gorby, vad har du gjort med din burk? Du har knycklat ihop. Ja, men det är också det är då kan du inte panta den. Nej, jag vet. Ja, men förlåt. Dumsnut. Nej. Men varför är du så omiljövänlig för? Det är en jäkla grej jag har att jag ska klämma på saker. Jo, tack, vi har märkt det. Jag ska klämma på saker, jag ska pilla loss etiketter och sånt. Jag vet inte om jag har ADHD i alla fall. Nej, men nu DHAD. Sen finns det ju andra sjukdomar också. DHAD. Och andra saker att klämma på. Ja. Vad står ADHD för? Andreas, du har. Hej David. Asperger. Nej, inte Asperger. Autist. Bob skulle alltså spela FIFA. Det mycket är. Ja. Bob skulle spela FIFA. Eller GTA, tror jag. Eller GTA. Kalle Kovacs, som är vår hemliga gäst idag. Hemlig agent. Skulle spela GTA förhoppningsvis. Gorby, vad ska du göra? Jag ska spöa barn. Nej, jag ska. Ja! I GTA. Ja, nej, jag ska det finns inga barn i GTA. Nej, det finns faktiskt inga barn i TV-spel. Där man kan skjuta oss där. Michaels barn. Fast de är inte barn. Jag skola spela NHL. Så jag är motsatsen. Och det är hockey. Ja, där man helt enkelt tar en puck och så ska man försöka föra den framåt och göra mål. Det går ut på om och om igen. Och där kör jag som Bob. Jag kör en spelare som heter Andreas Jonsson som jag försöker få se ut som mig. Och jag lever den där drömmen som jag aldrig kommer få leva. The American Dream. Ja, the American. Nah. Ja, kommer du få leva den? Nej, inte på riktigt. Jag kommer inte bli hockeyproffs, tror inte jag. För att jag är så jäkla kass på åka skridskor. Men ja, det var jag kommer göra. Då ska vi kanske. Vad är det herr Jonathan ska göra? Ja, alla ni kanske då spelar varsitt spel. Det vet man inte. Hockey, fotboll och pang-pang. Du kan få kolla på när jag spelar. Jättegärna, men jag hade gärna gjort det. Men jag har ju som läxa den här veckan att lyssna på dagens cirka 4:45. För alla dagar, måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Men det är ju bara en kvart. Det är bara en kvart gånger 4, en timme. Totalt. Oj, oj, oj. Det är smart att spara alla till en dag. Nej, men jag har lyssnat på 1:45 eko. Så att jag ska ha 3 kvar. Vad ska du göra efter den 3 kvarten då? Gå igenom alla sändningar och redovisa imorgon på lektionen. Ta ett glas vin, lägga dig under en filt, läs en härlig bok, se en skräckfilm. Och sen kan jag somna igen. Sitta och känna in rummet. Utan och dig. Imorgon ska ju vi ut i skogen. Eller på slätta. Men det kan vi ta nästa podd. Ja, men det kommer bli, det kommer nog bli jättemycket. Ja, men alltså, har det redan gått en halvtimme nu? Ja, nej. Det har gått en halvtimme. Det har gått 29 minuter. Ja, och för er som vill så kan ni ringa mig och prata om ni vill göra mer. Nej, det ska. 076 835. Nej, nej. 353 8. Nej. Mars 93. Nej, det var inte mitt nummer. 112. Nej. Ja, men vill ni ringa hit så kan man ju ringa 0512 72551 så får vi se om någon svarar. Ja, det är ju studio. Då måste ni pricka in när vi spelar in podcasten och det är inte på riktigt samma tid. Det är ju det som är så roligt om någon är här och ska liksom göra någon liksom spela in några frator på sitt inslag och säger som bring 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 bring. Dra numret igen. 0512 72551. Jag vill bara säga så här kanske avslutningsvis att det där numret kommer ni aldrig glömma efter sportlovsändningen som ni ska ha. Som vi har 0512 72551. Ja. I skolans sportlovsändning. Men hur ska vi annars har vi ju den här roliga Facebook-sidan, va?
Bob, ja. Gorby, Jonathan. Men, gå in på den, skriv vad ni vill. Men kan vi härja runt, dela med den. Kan vi avrunda den här podcasten med att säga det värsta ordet vi vet? Ja. Mm. Har alla det? Okej, vi säger det på tre sen. Får vi säga könsord? Alla ska alla samtidigt. Ja, så får. Okej. Vänta, jag måste tänka lite. Okej. Vänta, då tycker jag att när vi har sagt de orden, då avslutar vi med våran jingle och sen så är det slut. Men jag vill bara liksom puffa för det att vi kommer ju förhoppningsvis ut på måndag nu igen med ett nytt avsnitt, och då ska det alltså handla om när Bob går på att han blir avsläppta ute på och vara slätten. Ute på vischan. Men också att vi kommer kanske komma ut på iTunes snart. Vi ska försöka jobba på det. Ja. Men säg gå in på våran ja. Kalle säger ja. För Kalle, det är du som ska få det att hända. Bra, Kalle. Nej, men vi kan dirigera så här så att dirigera. Vi säger, dirigera. Att när vi säger fult ord så säger vi så att Bob säger först, sen säger Kalle, sen säger Gorby, eller sen säger ja. Och sen så gör vi i ordning. Vi säger det på ett sensuellt sätt också. Ja, i alla fall. iTunes ska vi försöka komma ut på. Ni hittar oss på Bob, Gorby och Jonathan på Facebook. Och ja, då börjar Bob. Punggurgel. Bäva. Mild. Schaskigt.